Hej på er! Idag så tänkte vi ha ett resonemang eller mer en fundering om vad som egentligen händer när det gäller arbetsrätten i det här landet och som har skett under ett antal år tillbaka. Många säger då att lagen om anställningsskydd till exempel har spelat ut sin roll och man tittar även på en andra arbetsrättslagstiftning när det gäller medbestämmande lagen så kanske inte den eller så till fylle som den har kanske en gång har varit skap för att vara. Men tittar vi på lagen om anställningsskydd så har det skett en del förändringar över tiden. Det har det gjort genom att det har skapats en del olika rättsfall. Det har skapats en del praxis som har skett och sedan dagens tillkomst på 1975 eller vad det var när vi fick den här lagen om anställningsskydd. Då. Så har det skett en hel del. Men det är inte bara det som har skett, att det har skett förändringar i lagstiftningen, utan det har även skett förskjutningar på arbetsmarknaden då, genom att det har skett olika saker under tiden. Det är att man har haft en politik som har bedrivits i det här landet och som inte har direkt varit arbetarvänlig, utan har varit direkt arbetarfientlig och fackföreningsfientlig under många, många år. Och det kan vi se utifrån den politik som har förts i det här landet, så har ju pressen och stressen ökat på oss som är arbetare och fackföreningsmedlemmar. Genom att man utsätter våra anställningsformer för olika prov. Det kan vara som till exempel att man outsourcar verksamhet. Man alltså lägger ut på entreprenader. Man lägger ner, man trimmar verksamheten och sådana saker på arbetsgivarens sida. Och det här då sammantaget med att det har skett då förändringar på andra saker då i samhället, till exempel när det gäller A-kassorna. Så har man, när det gäller A-kassorna så vet ni att det har ersättningsnivån då legat still. Så att det är en ersättningsnivå som är väldigt låg, ungefär hälften mot vad man får i lön om man skulle råka ut i arbetslöshet. Vilket i sig då är ett jätteproblem för de som blir arbetslösa. Vi har fått förhöjda avgifter till de här A-kassorna. Under en räcka av år så har regeringen infört en form av straffavgift på grund av att man tror att om det är hög arbetslöshet så har man tagit ut för höga löneökningar i en bransch. Då. Vilket i sig då inte finns någon forskning som alls stämmer att det skulle förhålla sig på det sättet, utan det här är bara en politisk idé som man har torgfört under ett antal år då. Man kan säga under den borgerliga regeringens politik. Vilket har fått till följd att massvis av våra medlemmar har lämnat sina A-kassor därför att man har ansett att man tycker att det är för dyrt. Massvis med medlemmar har råkat ut för det här systemet med otroligt låg A-kassa. Och så har man fått tillbaka jobb då på olika håll och kanter genom att man har via bemanningsföretag etc. etc. Vikariat och sådana saker som man skapar en otrygghet då för många av våra medlemmar. Då. Allt det här då hänger ihop. Då, det har man förskjutit, som vi kallar det, maktförskjutning då till arbetsgivarens fördel då, under de här åren som har skett. Då. Och när det här sker då, samtidigt som det sker andra saker utifrån en globaliserad värld som vi lever i när det gäller strukturomvandlingar i vår egen bransch då, när man lägger ner maskiner, rationaliserar på andra sätt och vis då, när det, i vår bransch, ja då får det här naturligtvis konsekvenser då på vår fackliga verksamhet, på vår fackliga styrka i och med att vi blir färre, vi får otryggare anställningar och man pressar oss på olika sätt och vis då. Just den här framväxten av de här otrygga anställningarna och synnerhet då bland de som är yngre då på arbetsmarknaden har ju då lett fram till att det har etablerats ett sådant system att man nästan inte får ett fast arbete innan man har fyllt 30 år i samhället idag. Utan man hänvisar till olika former av vikariat, till såna här korta anställningar. Korta kontrakt, det är bemanningsföretag och det är ena med det tredje som man använder sig av. Och allt det då använder man sig av, som vi ser det då, det är ett sätt att disciplinera den svenska arbetaren att inte kräva för mycket. För då kan man råka ut för att hamna då i det här eländet som är idag av korta jobb, vikariat och bemanningsföretag. Så att det här är sett
sett i ett system, satt i ett sammanhang, så är det här också ett medel till att använda sig av att förflytta makten då, från oss arbetare då till arbetsgivaren då. Sen har man fått hjälp utifrån i form av så kallade Lex Laval-domen då, som kom också 2008, vilket har lett fram till att idag så har man ingen reglering alls när det gäller att upprätta kollektivavtal i det här landet, utan man har fullt sjå med att upprätthålla liksom de minimiregler som gäller. Och det är ju det som det leder fram till, det är att man skapar ett oerhört tryck då på samtliga kollektivavtal på svenska arbetsmarknaden, genom att man kan utsätta dem för konkurrens utifrån då, som är betydligt billigare då. Sammantaget då så kan man säga så här, att vad vi vill egentligen säga idag här då, det är att visst, det har skett förändringar, och det har skett förändringar till arbetsgivarens fördel. Det har skett förändringar som har gjort till att utifrån deras perspektiv så har flexibiliteten ökat, medan vår otrygghet har ökat. Och sammantaget kan man säga så här, att vad vi behöver göra, det är att vi behöver organisera oss ännu tydligare. Vi behöver ställa mer starkare krav på tryggare anställningsformer. Vi behöver reglera olika saker när det gäller våra avtal, till exempel det här med att man inte, när det gäller entreprenader och outsourcing och sådana saker. Vi bör också reglera upp saker och ting i framtiden så att vi kan öka vår styrka genom att vi befäster vår höga organisationsgrad som vi gör idag inom Pappers. Så att vi inte råkar ut för vad andra fackföreningar gör, att man tappar styrka genom att man minskar i medlemsantal. Så att det är det vi kan göra så att säga. Och framförallt så kan vi se till att nästa år så kan vi kanske vrida politiken åt rätt håll så att säga, åt vänsterhållet, så att vi får en socialdemokratisk ledd arbetarregering i det här landet som då kan bromsa upp den här utvecklingen som man har sett då när det gäller otrygga anställningar. Tack ska ni ha.